Får du tillbaka pengar på skatten, alltså skatteåterbäring, då kan det vara en bra idé att investera extra snarare än att konsumera extra för de pengarna. Låt mig förklara. För vad händer om vi får skatteåterbäring på säg 2 000 kr per år och varje år så investerar vi dem på börsen? Och nu förutsätter vi att vi tjänar 9% netto på börsen. På 35 år kommer de här pengarna att växa sig till 470 000 kronor. Men jag vet vad ni tänker, om 35 år, 470 000 kommer att vara mindre än vad 470 000 är värt idag. Och det stämmer för inflation. Så om vi tar med inflation så blir det 295 000 kronor i dagens penningvärde om vi räknar med 2% inflation varje år. Och på det, säg att vi räknat fel ändå, säg att vi är ändå för högt. Ta bort 1% till varje år. Ämen då landar vi ändå på 236 000 kronor som vi inte hade haft om vi konsumerade de här 2000 kronorna varje år snarare än att dem på börsen. Vill du göra processen så smidigt som möjligt så kan du välja på Skatteverket att ha utbetalningskonto, som till exempel ditt ISK-konto, det innebär att skatteåterbäringen kommer direkt till ditt ISK där du kan investera pengarna på börsen, får den här effekten. Följ oss nog i Sverige för att lära dig mer om börsen.